Mottagning Sebastian Eriksson, i djupled går Tobias Hussein. Då är det väldigt giftigt och då är det 2-0 för Göteborg när Sören Riks gör sitt andra för kvällen. Det är 2-0 tidigt för Göteborg. Den åttonde matchminuten. Andra målchansen, andra målet, samma målskytt Sören Riks. Som sagt, han trivs och går som anfallare. Och Göteborg har maximal utdelning, två målchanser, två mål. Eller en målchans, två mål nästan. Om man nu kan ha det. Sören Riks som har gjort tre mål den här säsongen. Det är en strålande parad i första läget. Oliver Bergman. Men han behöver bättre hjälp på returen.